Välkommen till Skrivradio. Jag gör den för dig som älskar att skriva, så som jag gör. För dig som vill inspireras och lära dig mer om skrivandet, vad det innebär att ha ett skrivande liv. Jag går upp varje morgon för att hjälpa fler människor att skriva sina böcker, överkomma sina motstånd och hitta skrivglädje. Det bästa jag vet är att se en gnista av hopp om att man kan tändas i någons ögon. Mitt namn är Jeanette Niemi. Jag är skrivpedagog och författare, verksam i det egna företaget Kreationslotsen. Nu börjar vi. Välkommen till Skrivradion. Att läsa och att skriva har varit grundläggande i mitt liv så länge jag kan minnas. När jag blev sjukskriven för utmattning klarade jag inte längre av att läsa och började famla efter annat jag kunde sysselsätta mig med. Skrivandet har i de lägena varit terapeutiska för mig. Att få syn på mina egna tankar, att brottas med det jag inte förstår. Som ung hade jag också brevvänner som jag skrev till. På den tiden fanns ju inte nymodernheter som mejl och sociala medier. Man höll kontakt med brev, skrivna på papper, med penna eller skrivmaskin. Som sagt, idag är det ju lättare att få syn på varandra och hålla kontakt med varandra. Därför kan det tyckas lite konstigt, eller kanske inte konstigt, att dagens gäst inte varit med i Skrivradion tidigare. Vi har nämligen setts på sociala medier under många, många år. Och jag har faktiskt en bok i bokhyllan av henne. En tidig, till och med den första. Jag pratar om Anneli Högberg som idag har gett ut 6 romaner och den 7:e är på väg. Det är en trilogi och 2 fristående berättelser och så har vi också en ny serie som är på gång där den 6:e är i skrivprocess. Vi skulle egentligen haft det här samtalet när Breven som länkar oss samman var aktuell och den var också nominerad till årets Feelgood 2022 tillsammans med 3 andra värdiga titlar. Men då var inte allt på vår sida så vi blev tvungna att skjuta upp det samtalet och då kan jag berätta för dig att Anneli har glädjande nyheter även den här gången. Så nu ser jag fram emot att få prata med Anneli om skrivprocess och författarliv. Men innan dess ska du förstås få höra henne läsa ur den senaste romanen Vågor av längtan. Så luta dig tillbaka och lyssna. Varsågod Anneli. Tack. Percy, 1969. Percy tog tag i väggarna medan han kämpade sig fram i båten. Det var som han stretade sig genom en orubblig mur och stormen for igenom riggen med ett kusligt tjutande. Vågorna utanför relingen var enormt stora, ännu högre än tidigare. Vinden dånade ännu högre. Det hav som han alltid älskat blev nu hans värsta fiende. Aldrig hade han anat hur havet kunde förändras så. Aldrig kunde han ana att han skulle hata det så. Han fick hålla sig hårt i bordet som var fastskruvat i dörken. Havet hade antagit ett grått marmorliknande utseende. När han vände på huvudet och kikade bakåt i fartyget såg han vågorna resa sig som väldiga enorma berg bakom dem. Han grep tag i räcket och tog trappan upp till styrhytten och sin far. De övriga besättningsmännen hade gått under däck för att försöka sova bort rädslan. Han själv skulle inte få en blund i ögonen. Och för att undvika att tänka på vad som kunde hända och för att undvika att tänka på att han inte skulle få se Mike igen skulle han hjälpa sin kapten. Uppe i styrhytten var oljuden än värre. Framför honom stod hans far med sammanpressade läppar. Stora svettpärlor syntes i hans panna och oroliga våta ringar hade bildats under armarna på den rutiga skjortan. Hans vita fingrar höll krampaktigt i rodret och han stirrade rakt ut i helvetet. Percy såg skräcken i sin fars ansikte. Samma rädsla som rörde runt i hans egen mage. Han som trodde att hans far aldrig var rädd. Skulle de ens klara det här? Han stoppade undan sin rädsla. Med bestämda steg klev han fram och tog över rodret från sin far. Han fick bända loss de stelfrusna fingrarna. Gå och sätt dig! Percy skrek och nickade på bänken. Jag tar över nu! Knogarna vitnade också på Percy när han tog ett fastare grepp om rodret. Lyfte blicken och såg rakt ut genom rutan samtidigt som han flyttade fötterna brett isär. Vågorna sköljde emot dem i ett rasande tempo. De tog aldrig slut. De blev bara högre och högre. I ögonvrån såg Percy fadern sjunka ihop på bänken.
Percy rätade på ryggen. Han var starkare för stunden och det enda som malde i hans huvud nu var att han inte fick få bredsida på fartyget mot sjön. Han grep händerna hårdare om rodret, styrde och parerade vågorna så gott han kunde. I tidig ålder hade far lärt honom att om ett fartyg vände bredsidan mot sjöarna riskerade det att gå runt. Det mindes han. Det var det enda som gick igenom hans huvud just nu. Faderns manade ord. Om det blåste upp till storm. Om. Nu undrar han om det någonsin skulle mojna. Och i så fall, när? Mm. Tack så mycket, Anneli. Och varmt välkommen till Skrivradion äntligen. Tack så mycket för att jag fick vara med här. Mm, jätteroligt ska det bli. Hörde du läste nu ur Vågor av längtan. Som är den första delen i Öarnas ö. Och det här, den är ju skriven i två olika tidsplan. Ja. Ja. Så nu, det här som jag läste nu var taget ur stormen 1969. Jag vet inte hur mycket jag ska... Alltså, för 3,5 år sedan köpte jag och min man ett hus på Åstol, ön. Som jag aldrig hade hört talas om. Och den här historien kom till mig liksom, några veckor efter det. Bara för att den här ön är så otroligt utsatt. Den ligger liksom 10 minuter, en kvart ifrån Körn. Men alltså den ligger liksom rätt ut i havet. Och du har egentligen bara Marstrand och Körn emellan ön. Sen är det bara havet. Wow, och när häftigt. Vi flyttade in så blåste det väldigt, väldigt mycket. Och det var väl då den här idén till den här boken började liksom forma sig i mitt huvud. Ja. Ja, därför ville jag läsa just det här stormiga kapitlet. Mm-hmm. Ja, och boken, det handlar egentligen om två stormar. 69 och i nutid. Ja, just det. Precis. Som har två viktiga betydelser. Ja. Sen får ju du, om du inte har läst, du som lyssnar eller tittar nu, så får ju du ta och läsa så att du förstår helheten med det här. Men här var ett litet smakprov. Ja. Jag kände inte heller till Åstol. Om jag har förstått det hela rätt så finns det inga bilar där. Nej. Det är en bilfri ö. Vi åker färja över. Du får ha en bil där ett dygn om du liksom flyttar dit eller har hantverkare där. Och den bilen får ju vara liksom inte för stor för den ska få plats på färjan. Och när den väl står där så är det inga annat som får plats. Mer än passageraren inne i båten liksom, eller färjan. Mm, just det, precis. Och det för ju med sig en massa klurigheter som man också kan följa i berättelsen. Vad det medför att bo på ett sånt ställe. Det här med att skriva i två tidsplan. Det var, om jag inte minns helt fel, likadant i breven som länkar oss samman. Precis, det var där jag började faktiskt. Det blev ju så i den också. Det är lite roligt när du pratade om hur du skrev brev och så. För så gjorde ju jag med. Och det här är ju liksom, handlar ju om det egentligen. Hur jag hittade mina brevvänner och så vidare. Jag var 13 år när jag började skriva brev till en kompis i USA som jag fortfarande har kontakt med. Vi skriver inga brev dock. Hon kanske gör det, men jag skickar mejl. Eller messenger. Och det är också häftigt det där med hur de här... Just, det var något speciellt med det. Med det här med att skicka brev. Alltså man fick en helt speciell kontakt. Det kan man naturligtvis få idag också. Men det var någonting annat med det. Och det roliga är ju liksom hur det gick till. Jag vet... Vi hade en granne, jag och min syrra, jag var 14 kanske och hon var 13. Han var 13, han skrev på ett brev, han skrev att han ville ha brevvänner och han skrev på brevet "To a paper in Washington, United States". Och han var övertygad om att det skulle komma till huvudstaden Washington. Men den kom till staten Washington och hamnade i Seattle Times. Och det är ju lite därför den här utspelar sig i Seattle. Just. Nu gick jag ju väldigt mycket längre tillbaka i tiden i den här än vad jag gjorde med vågorna. Det här är ju under början av 30-talet, den andra tidsepoken. Liksom. Just det.
Och i nutid i den boken så är det, minns jag rätt om jag säger Bålsta? Ja. Ja. Alla egentligen övriga böcker är ju utspelar sig i Bålsta. Så det här med vågorna så har jag ju liksom lämnat Bålstaborna lite och åkt över till västkusten. Ja. Mm. Och då kanske du tänker då som inte känner Anneli, så kanske du tänker så här, varför skriver hon om Bålsta? Fast man kan ju gissa det också. Man kan ju gissa att hon har bott där i 60 år faktiskt i år. Åh, det kan man ju inte tro när man tittar på dig. Nej, men det var faktiskt väldigt mycket firande i maj här, så att hon blev 60 år. Grattis i efterskott, vad härligt. Ja, det är ju några år, så det får man ju säga. Vad roligt att höra. Du, det här med att skriva böcker, det tar ju en himla massa tid. Ja, det gör det. Hur ser ditt liv ut? Alltså. Jag släppte ju faktiskt den här som du hade för 10 år sedan. Mm. Ganska precis. I höst blir det väl egentligen 11 år sedan, för 2013 släppte jag den. Och då bestämde jag mig för att säga upp mig för att satsa på skrivandet. Kanske inte för att, wow, det gick jättebra så, men jag tyckte det var så roligt. Och jag hade en väldigt stöttande man. Så tyvärr blev det ju så att 2 veckor efter så blev jag ju sjuk. Och fick bröstcancer. Och då var jag ju sjukskriven ett helt år. Men efter det så ville ju folk ha en fortsättning, och därför blev det ju den här. Väck mig när det är över, syns den. Mm. Så. Det är lite knepigt när man ska få in den i bilden. Så där, ja, titta precis. Vad fin det är. Ja, den tycker jag är jättefin. Mm. Och de här 3 första böckerna är ju... Den första handlar ju om min skilsmässa, även om det är påhittad historia. Och andra handlar ju då om fortsättningen för Agnes. Och där fick jag ju då låta min huvudkaraktär bli sjuk också. Det var liksom det första man lärde sig på den skrivkursen jag gick, var ju gräv där du står, och det var väl lite så jag gjorde. Även om jag gick den här skriva krim, så blev det aldrig någon krimroman. Vad roligt. Ja. Ja. Nej, för vad skulle man säga? Man kan säga relationer förstås, men du har ju också någon lite så här historisk dragning. Ja, men det blev det ju inte först egentligen Brevenboken. Nej. Det var ju det här med att brevvännerna ville jag ju få med, men också just det här emigrationen till USA som min mormors bror gjorde. Där jag hittade också på en historia om mormors bror liksom. Vi hittade ju faktiskt våra, eller min syster hittade faktiskt våra släktingar i USA. Mm. Så de har varit i Sverige och hon har hälsat på dem i USA. Jag har inte hälsat på dem där, men... Så det blir liksom därav den historiekopplingen. Och sen fick det följa med sig i Percy och Maiken-historien där. Och vågen av längtan. Mm. Så får vi se. Det är inte riktigt så i uppföljaren här nu, men vi får se. Den är ju liksom under bearbetning just nu hos förläggarens ögon. Hon skulle återkoppla imorgon. Vi får se hur det blir. Gud, så spännande. Ja, det är mycket spännande. Det är väldigt mycket historia såklart överallt, men också på Åstol. Vilket har fascinerat mig. Jag förstår inte var det här intresset har kommit. När jag blev så här gammal. Men jag hade absolut inget historieintresse förr i tiden. Men så nu, så det är inte så att du har något 9-5 jobb. Och familjen kanske har börjat växa ur. Och... Ja, men det var väl lite så därför jag började för 10 år sedan. De var inte så jätteberoende av sin mamma lika mycket längre. Jag har ju 5 barn. Mm. Min äldsta fyller 39 och min yngsta är 21 i år, så det är 18 år mellan dem, och jag har ju liksom 2 kullar, så jag har ju jobbat vid sidan om min man då på hans företag, och där kan jag styra ganska bra, så jag sitter ganska mycket hemma och skriver, och så åker jag kanske in 10 timmar i veckan och sköter det ekonomiska. Perfekt. Ja, mycket kan göra hemifrån också.
Mm. Mm. Ja, man vinner ju ofta mycket tid på det. Att man kan göra så. Men jag tänker också att det är, för många så tror jag att det är liksom splittrande att göra flera olika saker om man känner att man kanske måste vara ledig. Samtidigt så klart man kan skriva ändå om man hittar sina rutiner och hittar sina sätt. Ja, jag har ju nog hamnat i den rutinen att jag tycker väldigt mycket om att gå upp här på tidigt på morgonen, för det är ingen hemma. Jag har ju två söner som bor hemma också, men de åker och jobbar så att det är tomt här 7 på morgonen. Jag kan sitta mellan 7 och 10 och sen kan jag åka och jobba ett par timmar, sen åka hem igen och sitta några timmar på eftermiddagen. Det funkar ganska bra. Perfekt ju. Det är perfekt när man hittar den tiden. Och då får man ju också till det här. Alltså, men det är väldigt svårt att sitta hela dagen, känner jag. Jag måste liksom kanske göra någonting emellan. Jag är inte den här författaren som är ute och går långpromenader eller tränar och får idéer den vägen. Jag är ganska dålig på det faktiskt. Ja, men tyvärr är ju så att den sjukdomen kom ju tillbaka till mig. Kanske var därför jag ställde in för 2 år sedan. Så jag är lite, ja, men jag har svårt att röra mig, jag har ont i kroppen och så vidare. Jag äter jobbiga tabletter, men. Åh, vad tråkigt. Ja, men än så länge går det bra. Så att. Och skriva kan du göra? Ja, det, ja. Då blir man inte så anfådd av. Jo, om man skriver sådana här scener kanske man blir anfådd, men jag gillar ju liksom, även om det är feel good så vill jag ändå ha lite så här svettiga kapitel, om man säger så. Ja, jo, man får svettas lite. Blad. Ja. Ja, precis. Det gillar jag. Ja. Jag funderade på, jag har alldeles glömt bort vad det var jag funderade på. Men vad var det jag funderade på? Det var ju någonting, men jag kommer att komma på det. Vi får lita på det, att jag kommer på det sen. Ja. Jo, men du berättade för mig, det kan vi berätta nu va? Att för den här breven som länkar oss samman blev ju nominerad, som jag sa, och hamnade i final på årets film. Ja. Och ja. Vad händer i år? Samma sak? Nej, inte samma sak. Inte än, men igår fick jag reda på att den var nominerad till årets film 2024. Så nu är det ju länkar utlagda överallt, så man får gärna gå in och rösta. Så får vi se. Det vore ju fantastiskt roligt om den hamnade i final igen. Men det är ett väldigt fint fält, om man säger så. Ett fint tävlingsfält. Många fina romaner där. Så att, det blir spännande. Fram till midsommar eller 21 kan man gå in och rösta. Ja. Alltså det är ju helt fantastiskt tycker jag. Precis som du säger, vilket fält vi har fått i den här genren. Ja. Verkligen. Det är otroligt vad många skickliga författarinnor främst kanske, men även manliga sådana. Men det är i alla fall 2 män i det här nomineringen, va? Du har Marcus Jarl som är en fantastisk författare. Så bra, ja. Ah, visst, och sen har du faktiskt Stefan Holm och hans just det, precis. Flickvän, vad hon nu heter. Nu får hon inte lyssna på det här, för då skäms jag. Nu tappar jag det. Ja, men nu är det faktiskt så att vi ibland tappar ord. Ja, och det betyder inte eller hur? Det betyder inte att hon är mindre betydelsefull på något sätt. Utan hon kommer bara ihåg i alla fall. Vi får kolla upp det. Men det är i alla fall 2 som är nominerade som är män. Ja. Marcus kommer vi i alla fall få höra, hoppas jag. Vi håller på och bestämmer en tid för skrivradion, så det hoppas jag kommer inom kort. Jag har inte varit i kontakt med de andra 2. Jag ska kolla in det där fältet och se vilka som har varit med tidigare. Men nu kommer jag ihåg vad jag ville säga. Och jag ville säga så här, att det är helt fantastiskt att få vara med så här ifrån början. Även om inte jag har varit aktiv i ditt skrivande så att säga, så har jag ju sett dig från början. Från den första boken. Ja, men vi har ju följt varandra på sociala medier i alla år, tror jag. Precis. Och då är det ju så häftigt, så här, för man vet ju aldrig när den första boken kommer. Vet man ju inte vad det kommer att bli sen. Och sen så får man liksom bara, wow, här kommer det massor av härliga böcker. Så att det är verkligen fantastiskt roligt, tycker jag, att följa. Och stort grattis och bra jobbat till dig. Tack snälla. Tack.
Det är fantastiskt verkligen. Och då tänkte jag att vi också, för när jag tittade på titellistan, det, jag är inte någon sån här titelfreak normalt sett. Men lyssna här bara. Det kommer aldrig mer vara du. Väck mig när det är över. Innan vi visste allt om varandra. Vindarna viskar ditt namn. Breven som länkar oss samman. Vågor av längtan. Och stjärnfall över Åstol. Alltså, vilka titlar! Alltså, man kan tro att man är poet eller något. Eller hur? Alltså, jag vet. Hela processen med den första boken, det var ju så himla roligt. Som jag sa, jag vet inte om vi sa det under inspelningen, men innan. Det var ju en kompis till mig som startade förlag. Och hon lärde sig hela hantverket. Och vi åkte upp till Scanbook där man trycker böcker. Hon letade reda på formgivare. Den här tjejen hade aldrig gjort omslag förut. Och just det här, det är nästan så att jag älskar det så himla mycket. Ja, hon frågade, vad, hon hittade den här bilden och den var så klockren. Det är ju inte den här tjejen som lämnar sitt förhållande utan det är hon som blir lämnad. Men hon kommer ju till insikt till slut att det kommer aldrig mer vara du. Och sen blev det ju liksom så här, ja men det kommer aldrig mer vara du. Jag måste ha lika många ord i nästa titel. Aha. Och nu kommer den här titeln, det är ju lite Wake Me Up. Vad hette den där låten med Avicii va? Nej, eller det var någon annan. Skitsamma. De där tankarna när jag skulle operera mig för bröstcancern. Jag hade aldrig varit nedsövd. Jag hade aldrig opererat mig. Jag har aldrig varit sjuk i hela mitt liv. Och jag bara kände så här, men gud, tänk om jag aldrig vaknar igen. Väck mig när det är över. Det var de orden jag sa innan jag sövdes ner. Så det blev också titeln på den här lite sorgsna boken. För den är ju liksom väldigt, kanske väldigt jobbig att läsa. För att Agnes får ju cancer i den här. Mm. Sen var jag tvungen också att ha liksom ett avslut på Agnes böckerna, även om folk fortfarande undrar när kommer fjärde boken. Och då kom jag ju liksom på innan vi visste allt om varandra. För det är ju liksom, jag älskar ju lite det här med familjehemligheter och lögner och vilken härlig suck. Och kanske lite för lite sånt i mitt egna liv, men det lyckas i alla fall. Och just den här titeln, innan vi visste allt om varandra. Vem är den där grannen som flyttar in där egentligen? Vad har de för förhållanden? Och hur kommer det sig att hon vet så mycket om den saken och så vidare? Ja, jag tyckte det. Ja, men det blev ganska bra. Sen gjorde jag kanske ett litet försök i att skriva en spänningsroman. Det här... Det är jättesvårt det där. Det är spegelvänt i bilden också, det är därför. Vindarna viskar ditt namn, ser vi nu. Ja, den här har ju liksom ändå ett förflutnet ifrån när jag var 16 år. Och det hittades tyvärr ett dött barn i ett dike i Bålsta. Oj. Det minns alla som bor här fortfarande. Och jag hittade research om att det barnet, de hittade aldrig vad som hade hänt och vem det var. Så det var ett väldigt tragiskt slut. Det blev begravet såklart. Jag vet var det ligger. Det har jag fått reda på av pastorsexpeditionen. Men det fanns inga pengar till någon sten. Så, men den hade en ceremoni i alla fall. Men ingen visste vad det var som hade hänt. Och då ville jag liksom ändå göra en... Det blev ju ingen... rysare eller skräck eller så. Utan det är också en relationsroman kan man väl säga. Så det är lite så. Och jag ville ha vindarna med av någon anledning. Så då blev det så. Jag har till och med faktiskt fått en bild på när Roger Pontare får den här boken i sin hand. Han tyckte väldigt mycket om titeln. Även om den inte är exakt som hans låt.
Ja, men gud vad roligt. Jag kände på mig att det måste finnas någonting bakom det här. För de är så... Ja. De säger någonting mycket mer än vad orden säger. Ja. Förstår du? Jo, men det har ju... Allt har ju en betydelse på något vis, tycker jag. Det fantastiska var ju att jag fick ett US-företag att göra en jättefin trailer till den här boken, Vindarna. Och alltså, de hittar en likadan jacka på tjejen som springer runt på kyrkogården här i Bålsta sen, och de filmar och håller på. Alltså det var så roligt. Jag är jätteimponerad. Men gud, ligger den ute som kan titta på den fortfarande? Ja, jag hittade den själv, så jag lade upp det i händelse häromdagen. Men jag vet inte om man kan hitta den. Nej, vi får se då. Kan vi länka den i sådana fall. Det vore himla kul. Ja. Ja, nej, men så det tycker jag var väldigt... De är väldigt fina. Men så när man också tittar på din karriär här nu då, författarkarriär, så ser man ju också att du har erfarenhet från många olika förlag. Eller inte jättemånga. Alltså, det är inte så jag menar. Jo, men det är ju flera, om man säger så. Mm. Det kan man väl säga. Den första var ju som sagt min kompis som startade det förlaget. Och vi var väl, jag vet inte hur många böcker hon gav ut till slut. Men hon höll ju inte i med några år, så att... Den andra boken kom på Ordberoende förlag, heter det. Sen, då var det ju inte så vanligt med ljudböcker. Sen vet jag att då Lind tog upp dem som ljudböcker, Lind & Company. Just och gjorde dem som e-bok och ljudböcker, både andra och tredje. Och sen hamnade jag på LB förlag med, vad blir det, 4:an och 5:an. Mm. Ja, det är häftigt. Och den här senaste trilogin nu då, den är på Prince Publishing. Ja, precis. Ja. Trilogin vet jag inte, men 2 böcker blir det i alla fall. Aha, var det så? Jag fick fram att det var en trilogi. Vad har jag fått det ifrån? Ja, då, nej, det har vi inte bestämt än. Titta, jag vet mycket mer än vad ni vet. Ja, tydligen. Ja, jag har okay. inte hunnit... Det har varit tajt om tid nu här, eller ja. Nu när vi kom... Det kommer igen i julroman, så att säga. Stjärnfall och Våstål är ju... Det går ju inte att beskriva den här ön och de här karaktärerna med bara en bok. Och... Det som fascinerar mig så otroligt mycket, det är att de har sånt engagerande invånare. De engagerar sig i allt. Det finns en samhällsförening, det är en idrottsförening. Du har handelsboden och alla deras ägare. Och du har julmarknadsrådet och allt det här. Och det fascinerar mig. Så nästa roman kommer ju handla väldigt mycket om en julmarknad som är väldigt efterlängtad. Men också kommer ju ske saker och ting på den. Såklart, såklart det kommer. Det är verkligen så här som upplagt för en feelgood med alla de där olika föreningarna och det här lilla slutna samhället som man kommer utifrån och ska in i och sådär. Och Donna då, som är huvudkaraktären i Vågor av längtan, hon etablerar sig lite där och får ett fortsatt intressant liv kanske. Hon kan ju inte spoila så mycket vad som kommer hända. Nej, precis. Men det är fortfarande under, nu är det ju väldigt kallt och blåsigt, också blåsigt, det blåser alltid på den här ön. Men det kommer vara så. Mm. Vad spännande, verkligen spännande. Men jag tänker på det här med att, för att jag vet att många som jag pratar med när, alltså i mitt arbete när jag pratar med författare som liksom precis är i början eller att man ska komma ut med en bok eller sådär, så gör man lite, ja, men det är klart man vill in på de största förlagen direkt liksom, och så kan man vara lite rädd att man kanske blåser sin chans om man inte gör det. Men så ser det inte ut för dig. Jag har ju klättrat lite, kan man väl säga. Dels har jag ju också under de här åren skapat väldigt mycket relationer hos olika förlag och förläggare. Lärt känna dem och liksom så. Så att det är inte så lätt att ta sig igenom de här nålshuvudena som det handlar om. Precis. Jag vet inte
Hur? Nu tappar jag också lite tråden. Men... Ja. Nej, men jag tänker att du säger någonting väldigt viktigt där. Jag har lärt känna dem. Alltså, det handlar mycket om att skapa kontakter. Ja, när man då skickar in så vet de ju ändå vem man är. Mm. Ja, men det är hon ju, kanske. Jag har ju, även om jag inte har haft någon bok och några programpunkter, vi har ju hälsat många gånger på bokmässan. Jag har ju varit där, alltså jag har nog varit där varje år. Det har varit en bokmässa de senaste 10-12 åren. För att jag dels träffar väl, jag har ju jättekontaktnät som man har lärt känna. Det är alltid roligt och trevligt att träffa alla de här författarvännerna som man har verkligen lärt känna under åren. Mm. För det är ett starkt community. Ja, verkligen. Ja. Det tycker jag också är jätteroligt på bokmässan. Jag är ju där som skrivpedagog. Men jag får ju träffa många, och det har ju också att göra med att jag har varit med länge och att jag just skriver radion och sådär. Att jag liksom får träffa otroligt många. Det är många som kommer och säger hej, och så får jag nya kontakter och sådär. Jag håller med, det är samma här. Fantastiskt. Och det är liksom ovärderligt, tycker jag, att de här åren. När jag hade skrivit brevenboken, så hörde jag av några kompisar som hade fixat sig en agentur. Och de hörde hemma i Oslo. Och jag tog kontakt med dem. Och sen när vi väl fick en bra kontakt så träffades vi på bokmässan. Mm. Och det var då vi signade. Och det var ju liksom lite de som hjälpte mig in på marknaden. På de svenska förlagen. Och jag sa, de här är ju intressanta. Kan ni hjälpa mig med det? Och det gjorde de ju. Prins stod ju högst upp på listan, och det var ju liksom de som var snabbast också ville ha mig, så att det var jätteroligt. Det var ju agenturen som hjälpte mig med det här, även om jag kände dem på Prins inte så jätteväl, men de visste vem jag var. Jag har ju också sprungit på väldigt mycket releaser, för att man blir inbjuden för man känner folk, och för att jag älskar ju böcker. Du har också en fin bokhylla. Min ser inte lika fin ut, men den är överfull med böcker. Ja, precis. Det här som är bakom mig, det är mina böcker. Sen har jag också en sån bok. Ja, precis. Sen, det där där har jag min bokhylla som kanske ser ut som din då. Ja, jag är ju uppvuxen med, jag har ju läst hela mitt liv. Så att, det är ju det som har varit mitt största intresse. Det är inga Stockholm maraton för mig, utan det är bokmaraton. Ja, bokmaraton. Var du biblioteksbönna? Jag vet, minns inte det faktiskt. Det måste ju vara 50 år sedan jag gick på biblioteket. Ja, okej. Okay. Ja, sista, ja, men det, nog, det minns jag faktiskt inte om vi lånade. Vi köpte nog böcker. Ja. För jag var på biblioteket jämt. Ja, jag minns inte det. Nu vet jag ju att jag har ett fantastiskt bibliotek här hemma, eftersom jag har mina releaser alltid där. Ja precis. Ja, vad kul. Jag fyller det varje gång. Mm. Men nu borde de ju vara på stol. Böckerna? Bibliotek på stol finns det. Ja, det gör det. På onsdagar mellan 4 och 6. Sitter det någon med den föreningen och låser upp dörren och låter folk låna de böckerna. Sen har de huvudbiblioteket på Körn i Skärhamn. Det låter så mysigt det där. Men det har väl alldeles säkert sina olika sidor det också. Men det låter fantastiskt mysigt. Jag förstår verkligen att vi gillar att läsa om såna här ställen. Ja, men och sen har de till och med ett litet museum. Och då gick vi in där såklart. Och det var väl där jag också, jag vet inte om du har läst Fåglar av längtan. Jo. Och där Percy kommer hem med souvenirer. Kommer du ihåg det? Ja, precis. Ja, den är precis nyläst. Ja, och de souvenirerna finns på det här biblioteket. Just hur fascinerad jag blev av Grimsby. Just och det. Percy hamnade ju där och så vidare. Det kan vi ju inte spoila så mycket om. Mitt mål var ju då kanske innan jag blev sjuk att jag skulle åka till Grimsby
och gjort en research. Men det blev mycket via datorn tyvärr. Men nu när jag fyllde 60 så hade mina barn faktiskt samlat ihop pengar. Så jag och min man ska åka till England och Grimsby i höst. Nej, ja, så då blev det väldigt så fint faktiskt. Och Grimsby är ju då ett ställe som alla fiskarna åkte till och sålde fisken. Och kom hem sen med små fina souvenirer som kanske inte alla uppskattade. Det vet jag inte hur det var, men jag har ju fått för mig kanske. Ah, ja, en liten ask av snäckor kanske. Men de sakerna fanns på museet. Så att, alltså, jag älskar den här historien. Ja. Jag har böcker om Åstol. Alltså, det finns alltså 250 hus på ön. Varav kanske 100 hus är bemannade året om. Mm. Resten är ju sommargäster. Just det. Så att det är ju ett väldigt litet ställe. Så det, och det kan inte... ser det ut som en hästsko. Finns pensionatet? Nej. Eller ja, det finns ett pensionat eller har varit ett bed and breakfast. Men det har stängdes innan coronan, tror jag. Okay. Så de som vill bo där kan inte bo där. Nej, det var det jag tänkte. Och det ser nog inte ut som i min fantasi heller. Nej. Fast det här är ju underbart. Och det är också det som är liksom författarens friheter. Ja, att få göra de här sakerna. Bestämma själv hur det ska vara. Du ser till och med vårt hus på omslaget. Aha! Precis under stjärnan här. Jag vet inte om man ser. Där är vårt hus. Där nere, okej. Okay. Det som sticker upp lite där. Ja, det där, ja. Precis. Just det. Men. Och färjan kom ju in här i hamnen. Och sen har vi typ 3 minuter upp till vårt hus. Amen. Åh, gud. Ja, nu får vi sammankalla något fint möte där ute, tycker jag. Så det kan vi absolut göra. Du kan ha guidning. Jag har 9 sängplatser, så vi kan ha en liten retreat där. Åh, gud vad nice. Det låter ju fantastiskt. Precis. Ja, underbart, Anneli. Det börjar bli dags att avrunda. Jag ska släppa dig så att du får fortsätta skapandet. Helt enkelt. Ja, men... jag är ledigt idag också, hoppas jag. Så att... men jag tänker mig att det skulle vara fint om... För nu vet vi ju redan att du håller på med en bok till här. Ja. Och du har skrivit fristående böcker och du har skrivit serier. Ja. Nu tänker jag ställa frågan, vad är roligast och varför? Jag är ju inte en sån... Alltså jag tycker nog om serier. Men jag är en sån här gnällig författare som vet inte om hon har någon rolig process. Utan det är mer en så här uppförsbacke ända tills slutspurten faktiskt. Så det roligaste är ju när allt är klart. Och hur bra det blir när man har haft en redaktör. Det är liksom det älskar jag. När man börjar i sluttampen på redaktörsprocessen. Det är jättebra. Mm. Jag funderar på om det skulle kunna bli en tredje bok i den här serien. Självklart finns det potential och jag ser mig själv i en väldigt varm sommardag och gästhamnen och den är full och allt det här. Men fortfarande, jag har sen då. Jag är inte den som, jag behöver kanske gå de där promenaderna som alla gör då för att få sina idéer. Ja. Jag tar en lång tid process för det mesta, i det mesta jag gör. Ja, okej. Okay. Mm. Så det tar en stund innan du liksom kommer på och det tar en stund innan du kommer igång och det tar en stund, sådär, hela tiden. Ja. Men kolla, vad bra det kan bli. Ja, det går till slut. Ja, men alltså, jag läste det. Jag har några vänner som vet hur jag är. Ja, men precis. Jag måste faktiskt ta upp det för att när du säger sådär, alltså, nu gick jag och hämtade en sån här liten kalender som jag har. Ska vi se här, så ska jag visa upp den. Ja, och då titta. Är det väl spegelvänt här. Som nej, jag ser faktiskt vad det står. Ja, det största misstag som man kan göra är att sluta försöka. Mm. Va? Är det inte strålande bra? Den där skulle jag behöva ha här vid min köksbord. Ja, de är jätteroliga de här kalenderna. Ja. Jag vet inte riktigt vad de heter.
Men en liten glad gubbe i alla fall. Ibland är han inte så glad, ibland är han lite ledsen. Men det största misstag man kan göra är att sluta försöka. Det, ja, det behöver vi hålla i minnet när vi skriver. Mm. Sen brottas ju jag, som säkert många andra, med väldigt dålig självkänsla. Det är något jag kämpar med. Mm. Men det är bara att bita ihop, som man säger i min generation. Ja, just det, precis. Är det i själva skrivprocessen, eller? Men alltså, är det jätteroligt att släppa en bok, men hur jobbigt som helst innan man vet vad folk tycker om den. Ja. Fastän precis. Man tycker väldigt mycket om historien själv, så är det ändå det här bedömningsmomentet. Bedömningsmomentet som är ganska jobbigt faktiskt. Mm. Som man måste liksom också lära sig att skaka av många gånger. Ja, och det klimatet har ju blivit... Det är den där dåliga recensionen som fastnar istället för de här 1000 superfina recensionerna. Vilket är jättekonstigt. Ja, vi funkar ju lite så. Det har ju sina naturliga förklaringar, men det är väldigt besvärligt. Och nu så har det blivit så utsatt i och med att man kan så lätt skriva recensioner på när man lyssnar på ljudböcker och sådär. På alla olika medier. Man får väl sluta läsa dem helt enkelt. Men i början är det ju sådär att oj, hur ska det här gå? Vad folk ska tycka? Men det har ju gått ganska bra faktiskt. Så. Men det har ju det, och mera kommer det. Och nu är du också där du vill vara. Det är ju helt fantastiskt. Bara det är ju superinspirerande. Ja. Så det tänker jag att det tar vi med oss härifrån. Att det kan du också göra, du som lyssnar och tittar på det här. Du kan göra som Anneli har gjort. Styra ditt liv till att bli det du vill ha. Precis. Fantastiskt, Anneli. Tusen tack. Det är jag som ska tacka. Ja, vad bra. Det får du gärna göra. Jag är jätteglad och tack. Det här var jätteroligt. Ja, det är jättekul. Jag tycker också det. Och det är extra roligt när man har fått vänta så länge på att få prata med någon. Ja, så här. Men vi ses väl i författarvimlet, du och jag, tänker jag. Ja, jag säger varje år, men i år ska jag inte åka till bokmässan, men jag tror nog att jag hamnar där till slut ändå. Vi är några stycken som alltid bokar, och en som bokar middagar och luncher i god tid i förväg, så allt är redan strukturerat så här, så det är bara att följa med. Ja, det låter ju fantastiskt. En sån skulle man ha. Hon vet att det är ingen idé att boka eller gå dit och få ett bord på Heaven eller vad fan, det går ju inte. Det ska bokas liksom 3 månader innan. Ja. Så, med det så ska vi alltså tacka, och då vänder jag mig först till dig som har lyssnat och tittat på YouTube. För du som lyssnar, du vet väl att du kan titta på YouTube. Jag tycker att du ska klicka in där och börja följa kanalen, för jag kommer att släppa en helt ny serie som kommer att hjälpa dig att skriva mer där. Mer än så säger jag inte. Så, och sen säger jag självklart varmt tack till dig, Anneli, för att vi äntligen fick till det här samtalet. Jag är jätteglad för det. Det har varit ett jättefint samtal. Tack själv, det var väldigt roligt. Ja. Och sen till dig igen då. Kom ihåg hur man hjälper en författare. Köp, lyssna, läs böcker. Då kommer vi få många, många flera böcker framöver att höra. Och nu när du har fått energi och inspiration av oss förhoppningsvis, så varför inte ta och skriva en stund? Så ses vi i nästa avsnitt. Tjingling! Du har lyssnat till Skrivradion med mig, Jeanette Niemi, kreationslotsen. Vill du vara säker på att inte missa något avsnitt av Skrivradion, så se till att prenumerera på Skrivradion i din podcastapp eller på YouTube. Du är också varmt välkommen att lämna betyg, recensioner eller kommentarer med hashtag Skrivradion. Kom ihåg, en sida om dagen ger 365 sidor på ett år. Dags att skriva.